som träd så blir kanibal. Million dollar.
Yes, come on, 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 yes, come on
Thank you.
Okej. Jag har några skåningar i publiken. Jag vet inte riktigt hur det är. Inget speciellt med er, men du menar nu egen tid och sånt. Alla är en enda jättestor, ett enda jättestort Malmö. Men ni har ändå störst chans att veta vem Peps Persson är. Han är inte med oss, men jag tänker sjunga om en låt av honom nu. Det kan väl vara bra nog, eller hur? Perssons Gård. It's alright, so it's alright, so it's alright, so it's alright.
Så vi får lite barnstämning här uppe, vi ser att vi släpar puck och bar. Ja, det kanske inte är det lättaste stället att få lite om bar, men vi lyckas med det, tycker jag i alla fall. It's raining outside and inside too. Kan vi ha en lite mer kantverk i det här? Jag har varit med och regnar innan det där för vi tar en steg om så hoppas vi överser mig med dem här. Tänk om Johnny Cash hade varit skåning här för han hade låtit så här. Thank you.
Thank you.
Yeah.
Yeah.